predikade. Och Navid Malik, han är en av församlingens medlemmar och också en av församlingsledare. Och han jobbar mycket på internet med att förkunna och undervisa, framförallt för urdutalande, men även många andra. Och du är anställd av OM Sverige som missionär i Sverige. Shalom i Jesus namn till alla som sitter här i våra kyrksalen och som du är på webben. Gud välsigna dig alla, och jag hoppas att Gud ska välsigna mer till oss som är på webben eller på här i våra kyrkan. Idag min ämne är tron av troende. Tron av troende. Jag hoppas att Gud ska tala med mig och dig som lyssnar. Låt oss öppna våra hjärnor och våra hjärta och våra ögon. Att vi måste höra vad helig ande ska säga till oss. När jag sa att tron av troende, jag måste säga att vad är definitionen av tron? Bättre, jag måste säga, läsa en vers från Hebreerbrevet kapitel 11 och vers 1. Många som du läser Bibeln, du vet vad står där. Här är, tron är en övertygelse om det man hoppas. En ting som man inte ser. Amen. Tron är en övertygelse som det man hoppas. En ting som man inte ser. Den är tron. Idag Gud ska stärka våra tro mer och mer. Som tror att jag är troende i Jesus Kristus. Jag ska säga att jag inte ser Gud med mina ögon. Men jag läst mer om Gud i Guds ord. Jag inte ser det Jesus Kristus med mina ögon. Men jag läser i Guds ord att han var en jätteviktig person och för hela världen frälsare. Jag inte ser det förut Ny Jerusalem. Men jag tror att det där är en ny Jerusalem. Och vi alla som är troende i Jesus Kristus, vi ska visa i våra ögonen och vi blir där. Jag inte ser Guds tron med mina ögon. Men jag tror att där är Guds tron och Gud sitter på sin tron. Det inte betyder att Gud bara sitter på tronen och gör ingenting. Nej. Nu Guds tron är i våra hjärtan om vi är troende i Jesus Kristus. Det jag ser i Guds ord. Det är många olika verserna i Guds ord och exempel för mig och för dig. Att vad Gud säger till oss idag. I Gamla testamenten och Nya testamenten där är många olika exempel av många troende. Att hur
var deras tro. När i första Mosesboken kapitel 12 Gud kallas Abraham att följa med. Och jag ska ge dig en land. Och sen han sa i vers 3, kapitel 12, vers 3, att jag ska välsigna dig och genom din avkomma hela nationen i hela världen ska välsigna. Abraham inte så Gud, nej jag inte tror. Du måste skriva på en papper och där måste bli en stämp av dig och sen jag ska följa dig. Nej. Abraham var redo och han tror att Gud är sanning och jag måste följa honom. Så han följer honom. Senare vi ser att han avkomma var där i Kanaan. Plus vi ser att avkomma av Jesus Kristus var en välsignad för alla människor i förut och även idag. Avkomma av Jesus, av Abraham, är välsignad för alla människor i hela världen. Så han tror att där är Gud och han är sanning. Och Abraham lydade Gud, vad Gud sa till honom. När har en stolen och jag sitter på stolen. När jag sitter på stolen, jag inte ser det. Oj, där är 4 benen eller inte. 1, 2, 3, 4. Oj, ja, nu jag kan sitta på det. Eller en funkar eller inte. Alla funkar. Okej, sen jag ska sitta. Nej. Jag tror att det stolen funkar. Så för att jag sitter där. Inget problem. När du kommer hit på morgonen. Du inte ser också att det stolen ska funka och hålla med eller inte. Du tror att han ska hålla med så för att du sitter där. Så när vi tror att där är Gud för att i sidor av Bibeln säger från första sidan till sista att där är Gud och han skapade hela världen och han är sanning, han förbjunden är sanning och han löfte är sanning. Vi måste tro att han är sanning. Vi vet att han uppfyllde många saker i våra liv i förut och han ska i framtid också. En troende i Jesus Kristus tror att där är en Gud. Jesus Kristus är min frälsare. Gud är sanning. Guds ord är sanning. Och Guds förbinden är sanning också. En troende Jesus Kristus tror att när jag ska sova Jesus Kristus, jag skulle bli med min Herre i himlen. En troende Jesus Kristus tror att min synd är förlåt nu för att jag tror att Jesus Kristus dog för min synd på korset.
och han dog och uppstände efter 3 dagar. En troende Jesus Kristus är en person som ger sin remote control av sitt liv till Jesus Kristus. Att nu du är min Gud och du är min operator. Du hjälper mig och använder mig för din rike. Men ibland, vi troende Jesus Kristus, jag vet inte om det, men jag ska bekymra att vi troende Jesus Kristus tror att där är Gud och hans förbjunden är tro, är sanning. Men tro av troende ibland blir svag. Jag kan ge olika och många exempel från mitt liv också. Jag är här i Sverige, men när jag hör att min fru är sjuk och som problem min barn har i Pakistan, jag ber för dem och med dem varje dag. Jag tror är Gud, men ibland min tro blir lite svag. Jag vet inte vad ska bli nästa vecka. Jag vet inte vad skulle bli i nästa år eller nästa dag. Jag vet inte. Jag tänker om att de skulle bli frisk eller inte. Vad ska hända? Jag tänker mycket. Och kanske du också är samma jag är. I Guds ord också där är många personer som var samma med. Jag såg om Abraham. Han kallas far av alla troende. Fader. Far av alla troende. Men han var också en människa. Han var inte robot. Han var inte en maskin. Samma med. Han var en människa. Samma. Nej, det. Han var också en människa. Men han var ett troende i Jesus, i Gud. Det Guds alla förbundna är sanning och Gud är sanning. Han tror alla. Men jag ska säga att Gud gav en löfte till Abraham och Sara. Gud sa att från din avkomma hela världen skulle bli välsignad. Jag ska ge en son till det. Det är inte ord son, men precis det son var Isak. Men Gud sa att från din avkomma hela världen skulle bli välsignad. Sen Abraham och Sara väntar och väntar och väntar och väntar. Men där var inte Guds rätt tid att han svara till Abraham och
Sara. Jag tänker att Abraham och Sara många gånger sitter på deras soffan och pratat med varandra. Vi vet inte Gud ska hjälpa oss eller inte. Vi vet inte där skulle bli en avkomma eller inte. Vad vi måste göra. Nu vi är jättemycket gamla. Hur det kan bli. Det är svårt för oss. Nu att vi har en baby. Ja. Men sen, jag tänker, och det är i Guds ord i första Moseboken, att Sara ger en förslag till Abraham. Abraham, varför inte du går till våra slavinna som heter Hagar och ha en baby och kanske han skulle bli din avkomma. Jag tänker att första gången när Abraham hör det förslag, han sa nej, jag kan inte göra det. Gud sa att från du och mig, han ska välsigna till alla världen. Nej, jag kan inte göra det. Men kanske efter 4 månader, en gång till Sara sa att lyssna med henne. Jag vet inte vad skulle bli. Men jag ska säga till dig en gång till. Att du måste gå till våra slavkvinna som heter Hagar och ha en baby. Vi vet inte när Gud ska ge oss en baby eller inte. Kanske 3 gånger hon sa till Abraham. Och sen jag ska säga att äntligen Abraham beslutat att nu vad hon säger är rätt och sanning. Nu jag är en ungdom, inte över 99. Jag kan ha en relation med Hagar, inget problem. Och vi ska ha en avkomma, inget problem. Vi måste hjälpa Gud. De glömde att våra Gud är mirakulösna Gud. Han kan göra mycket mer vi tänker. Things är omöjligt för oss är möjligt för Gud. Vi måste tro på det. Sen, jag ska säga att han hade relationen med Hagar. Men vi vet att vi alla har en gamla fiende. En gamla fiende. Kanske människor som bor i Sverige, de har inte en fiende, eller inte? Vi har alla kompisar. Men vi har en gamla fiende. Vad heter han? Amerika? Afghanistan? Russia? Nej. Vem är han? Aha, djävulen. Yes, Satan. Han är våra gamla fiende. Vi vet att vad han gör i första världen i lustgården var Adam och Eva.
Vi vet att hur han tvivlat i hjärtat av Eva. Och sen vad hände, vi vet. Här jag ser att alltså har var, jag ska säga att gamla fiende sår in tvivel i hans hjärta. Och inte bara det, men ibland han sår in tvivel i våra hjärtan också. Det jag vet inte där är Gud eller inte, han ska hjälpa dig eller inte. Kanske du måste gå till andra plats. Och kanske en man från amerikansk, han ska be för det, sen skulle bli som saker. Du måste gå där. Eller du måste gå till Saudiarabien. Eller du måste gå till Saints. Sen de kan hjälpa dig. Men Gud är alltid sanning. Och vi måste lyda honom. Att vad han sår i hans ord. Nu där var Ismael från Hagar. Men efter det jag tänker om det Abraham var inte glad. Kanske han och Sara tänkte mycket. Att vad vi gjort är inte bra i Guds ögon. Det är inte bra. Vi tvivlar att Gud ska följa hans löfte eller inte. Vi går i andra sidan. Det var inte rätt. Nu vet inte Gud skulle bli arg. Eller han ska uppfylla hans löfte eller inte. Vad vi gör nu? Vad skulle bli nästa? Gud är sanning i vad han sa i hennes ord i Bibeln. Jag tänker att kanske Gud kommit ner från himlen till deras talt var de bor på natten. Och en natt, jag tänker att Gud håller Abraham. Och så Abraham kom ut från din talt. Och Abraham följer honom. När både Gud och Abraham var utan från talet. Gud sa till Abraham, Abraham, du måste se uppe. Vad du ser på himlen. Han sa, där är mycket mer stjärnor. Och sen kanske Gud sa till honom, inte kanske, men Gud sa till honom, att kan du räkna dem? Han sa, nej, jag kan inte räkna. Jag tänker inte att jag kan räkna dem. Okej, inget problem. Låt oss gå till havsida. Let's go to the seaside. Det är havsidan. Yes? Havsidan. Och när de gick där, jag tänker att Gud sa till Abraham, Abraham, kan du räkna det sand i din hand? Han sa, Gud, jag kan inte räkna den. De har jättemycket.
Sen Gud sa till honom, okej Abraham, kom hit. Sen jag tänker att de sitter på en bänken. Och Gud sa till Abraham, Abraham, om du kan räkna stjärnor, om du kan räkna alla vad är här i sen, om du kan räkna sand, du kan. Men jag ska ge dig en avkomma att du kan inte räkna till det avkomma. Du måste tro. Gud gör mirakel. Gud är Gud av mirakel. Han gör mirakel när vi kommer ut från allt av våra tvivlet. Om vi står i våra talt var vi tvivlet att jag vet inte det ska hända eller inte. Där är inte mirakel. En mirakel är när vi tror att Gud är sanning och han vilja skulle bli vad han tycker om ett bra för mig. Nu, jag ska säga att vi alla är samma människa. Våra bakgrund är olika. Våra färger är olika också. Våra hårfärg är olika. Men vi alla är människa. Vi alla går från samma väg. Och nu Gud säger till mig och till dig att tro på mig att jag är sanning. Jag är miraklernas Gud. Och jag kan göra i ditt liv vad du kan tänka inte. Jag är stor Gud och min ord är sanning. Så när våra gamla fiender kom till oss och säger att din Gud är ingenting, han kan göra ingenting. Du måste följa till andra personer eller sent eller andra Guds tjänare. Men det är bra att vi följer Guds tjänare. Men de är inte Gud. Gud är Gud. Vi måste följa honom. Och vi måste lyda vad han sa till oss. Det är vad jag ser här i Guds ord. I våra liv, där skulle bli som upp och ner, upp och ner, upp och ner. När fienden sa att det kan inte hända. Vi måste säga till honom. Du är inte sanning. Du är lurer. Du är inte sanning. Jag ska inte lida till dig. Jag ska lida min Gud. För att han är kärlek. Och det är en jättebra sak vad jag ser. Vad jag sa. En orsaken jag måste säga att vi tror på Gud. Att han är våra Gud och sanning. Vi måste säga till våra fiender att du är inte sanning. Du är min fiende. Gå ut från mitt liv. För att ditt liv är Guds liv. Gud välsignade alla. Och jag ber att han stärker våra
Tro i Jesus Kristus och på Gud. Gud välsigna dig och tack. Nu kan du komma och sjunga.